God morgon hörni, klockan är 04:46 och vi ska ju tävla idag då. Och jag hade inte tänkt göra en vlogg från början, men jag tänker att jag fick sånt sugen då, så vi gör ändå. Och så får vi se hur det blir. Det kanske blir en jättekort vlogg eller så blir det en jättelång, eller ja, vi får se. Men vi ska i alla fall nu, jag har ju med mig Galime. Han är trött, stackaren. Vad ska vi göra när vi kommer till stället? Du kopplar på transporten. Jag ska tvätta Aiko snabbt. Eller hans man i alla fall. För det jag gjorde inte igår i och med att han ändå gick ut och rullade. Så jag tvättar hans man, halsen bara lite grann, svansen och benen. Och sen så ska jag knoppa. Vi får hoppas att knopparna blir fina. För jag är så kass på knoppa. Och sen så är det bara typ att lasta och åka. Packa in alla grejer och lasta och åka. Så ja. Planen var att vara här vid 05. Och vi är exakt här 05. Alltså jag och tiden, jag är stolt ändå. Aiko är badad, eller badad lite, ja, lite grann på manen. Den var smutsig, svansen var smutsig. Så nu ska jag knoppa. Jag använder den här tycker jag är skitbra att använda när man knoppar. Man får faktiskt väldigt bra grepp. Ja, vad ska vi göra? Färdig. Det var stress att få knoppar. De blev skitdåliga, men ja, det får bli så. Men nu ska vi i alla fall plasta på. Det var så nervös att han inte skulle gå på, men herregud, det är ju i prinsen ju. Ha? Jätteduktig. Ha? Rediga kille. Så kom så här, klockan är 06:25 och vi är 5 minuter tidigare till och med. Herregud. Jag var så stressad när jag skulle knoppa för att det blev verkligen så dåligt. Alltså jag hatar knoppa. Det är det första jag vet. Men ja, så det får bli som det blir. Men, och han var också så nervös nu. I och med att det var så länge sedan vi åkte. Så, ja. Han känner väl det på mig också. Alltså jag är nervös. Men ja, jag hoppas inte vi har glömt någonting nu. Sadel, träns, spö har jag inte med mig. Det får bli som det blir. Jag behöver ändå lära mig, jag kan få rida med spö på banan ändå, så vi får lära oss ut. Sadel, trän, stövlar, handskar, kavaj. Lite annat också. Så ja, nu ska jag fixa mitt hår. Och så ska vi äta lite frukost. Okej kompisar, ni ska få en voiceover på min ritt idag. Och jag glömde ju givetvis protokollet, så jag kan inte säga exakt vad jag fick på varje moment. Men
jag vet nog ish ungefär vad jag fick. Men det här är i alla fall ett av trean och det är andra gången jag rider den. Så ja, här kommer uppridning, halt, hälsning. Där fick jag, jag tror jag fick 6 eller 6,5. Nej, 6 tror jag fick. Och den tycker jag att han gjorde jättebra faktiskt. För att han brukar alltid så här trava några steg innan han gör halt. Men den gjorde han faktiskt väldigt bra. Och längningen, ja det var ju inte så mycket till längning då. Fick han väl 5,5 eller något sånt. Så ja, den är lite matt. Men det är inte jättelätt. Han är inte jättelätt på banan just för att han dör. Men jag tycker ändå att jag höll ihop det helt okej för att vara liksom andra gången vi rider detta programmet. Och sen skänkelvikningarna har jag haft råångest för att göra. Men jag tycker ändå att han gjorde det faktiskt väldigt bra. Han flyttade ju liksom sig i alla fall. Det har han ju liksom inte gjort innan. Jag tror att jag fick 6 på denna och 5,5 typ på den andra. Volten tror jag att jag fick en 7 på. De här alltså jag tänkte typ inte. Det är sån här fördröjning typ i, eller hur säger man, i programmet som man inte tänker på att man typ ska samla poäng. Jag är väldigt så slarvig när det kommer till volter och sånt. Men vi fick ändå bra. Och här kommer den andra längningen. Jag tror att vi fick en 6 på den. Jag tycker dock inte att någon av dem blev sådär jättebra. Men det tyckte väl antagligen dem. Eller den här domaren då. Han var lite snål med bedömningen. Eller på alla liksom. Så att ja. Men här kommer i alla fall ryggningen. Och ryggningen är ju någonting som vi... Alltså det är ju vårat liksom S i skjortar. Men det säger man så, skjortar. Men ja, det är liksom det vi kan. Men ni ser ju där att han blev helt sne när han gjorde den. Men jag tror inte han såg det för att vi fick i alla fall typ en 6,5 eller vad fan det var. Nej men gud, man får svära. På den här också, det här är också någonting som vi brukar göra väldigt bra. För att han brukar alltså sänka sig och vara väldigt avslappnad i den lilla halvcirkeln där med förlängd form. Men det blev ju inte så jättebra. Så vi fick typ 5,5 på den eller någonting sånt. Och på den här skänkelvikningen tror jag också vi fick så här 5,5 eller någonting. Jag tycker ju dock, jag är jättenöjd med skänkelvikningarna. För att jag tycker att han gjorde ett väldigt, väldigt, väldigt bra jobb under dem. Och den här volten tror jag vi fick en 7 på. Jättefin. Jättefin. Han behåller liksom samma tempo. Han är liksom rytmisk. Jättebra verkligen. Nu kommer den tråkiga delen i skritten. Den tycker jag är så tråkig. Men jag fick i alla fall tid att andas. Vilket är skönt. Men jag är liksom inte van att rida vid med bokstäver. För att alla bokstäver nu i paddagen finns liksom inte uppsatta. De flesta finns men inte alla. Så jag blev så här osäker typ vart är det jag ska rida. Men så jag fick som så här följa spåren i marken. Så det var ju tur att man inte var först. För då hade det nog blivit tokigt. Men ja, galoppen visste han ju direkt vart den var. För den fattade han ju utan att jag ens hade gjort en galoppfattning. Så det blev ett litet så här upp ja, med huvudet. Men vi fick ändå en 7 på den. Och jag tror vi fick 7 på skritten också. Han har ju väldigt fin skritt. Det är verkligen hans grej. Galoppen är jag lite osäker på vad vi fick. Men någon förvänd galopp fick vi i alla fall 7. Eller om vi fick 7 på båda. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men han gjorde faktiskt dem väldigt bra. Jag är liksom jag är inte så orolig över galoppen längre. För att han gör det han ska göra. Han vet vad han ska göra. Och han är stark i galoppen. Så det är faktiskt väldigt... Här gör ju han ett litet glädjeskutt då. Oj! Så jag satt och skrattade hela den här längningen på hela rakan. Så att jag kunde liksom inte riktigt fokusera. Men den blev ju ändå okej. Jag tror vi fick, jag vet inte vad vi fick, 6,5, 7 eller någonting sånt. Och den här förvända tror jag också vi fick 7. Dock, han skrev någon kommentar på denna förvända. Typ att ställd åt fel håll eller någonting sånt. Men jag kan ju inte förstå att det är någonting som är fel. För jag tycker att det är... Jag vill ju inte ha honom för mycket utåtställd. Men då vill de väl kanske att han ska vara utåtställd då. Får testa imorgon så får vi väl se. Och den här sista ökningen tycker jag att han gjorde bra. Men den fick vi bara 5,5 tror jag eller någonting på. Tycker ändå att han ökar. Alltså lite grann så.
Men en sexa tycker jag vi var värda i alla fall. Sen kommer han ju oftast igång här. Innan uppridningen. Det är ju hans grejer. Och så halthältning tror jag vi fick sex eller någonting sånt. Och jag är så himla nöjd. Och jag kan säga att jag bölade när jag gick ut för banan. För jag var så himla stolt över honom. Och vi landade på 61,857 tror jag, procent. Och jag är, alltså jag är verkligen så jäkla stolt över honom. Vi är på väg hem och klockan är 10:27. Och vilken dag. Du är nöjd. Väldigt nöjd. Alltså jag är så stolt över Aiko. Alltså vilken pärla, säger jag bara. Ja, det var skitkul faktiskt. Han var väldigt duktig. Väldigt, väldigt, väldigt duktig. Och jag kan klappa mig själv på axeln också, för jag gjorde ett bra jobb. Jag är slut nu. Men ja, så det var en bra uppvärmning inför helgen. Så imorgon startar jag inte förrän klockan 7 på kvällen. Så då blir det kanske lite skönare tid. Slippa gå upp efter man har sovit typ 2 timmar. Så ja. Men jag är i alla fall jättenöjd. Så att jag vet inte hur mycket film det har blivit. Det har inte blivit mycket film alls. Men ja, så blir det ibland. Men ja. Vi är i alla fall på väg tillbaka nu. Eller på väg hem. Eller vi är snart hemma. Och han har till och med lastats så duktig idag. Helt utan problem. Jätteduktig. 10 av 10. Han har dykt i min direkt. Det är helt utsvulten. Det har ätit på flera timmar.